kommit in i omklädningsrummet och börjat dra av oss våran svettiga flygoverall när Jansson från underrättelsedetaljen springer in och slänger en massa bilder på en träbänk i närheten. Det är nämligen så att fienden har skeppat ner ett luftvärnsbatteri, ett avancerat luftvärnsbatteri, SA-11. Och det åker tåg till mot Oshamshira, så att om vi sätter oss i planen och flyger iväg nu så kommer vi förmodligen komma fram lagom till att de håller på att lasta av. Och då är det bra, för då kan vi bomba dem utan att de kanske kan göra någonting med oss, för att de inte är beredda. Och om vi missar så kommer de ju kunna finnas på plats här och hota våran, som vi har haft hittills, luftherravälde. Så att, ja, det är bra om vi slår medans järnet är varmt, så att säga. Så tillbaks ut till flygplanen. Men tåget står redan inne på stationen alltså. Repetera. Tåget står inne på stationen. Ja. Vänta, jag ska bara fixa. Sådär. Nu. Yes. Shooter, fråga. Har vi, vilka bomber har vi? Är det vanliga eller har vi med fallskärm? Vanliga. Begär tillstånd att byta till fallskärm. Är du säker på att du vill det då? Helt säker. Nu får du ta beaktande att det har börjat blåsa en del. Jag tar risken. Ja, jag behåller de här. Jag får öva lite mer. Däremot ska jag dra ner avståndet mellan bomberna, tror jag. Ja, det tror jag också gör. Vi vill inte ha överskottsförluster. Är alla inne? Det är då. Inne. Oj. Vad hände? Ja, nu. Ah, det var inte bara jag alltså. Det var tomt bredvid här helt plötsligt. Ah, ja, bra att det löste sig. Request rearming. Bra, då så ser vi till att herrarna där ute får förtjäna sitt uppehälle. QFE 10-12 vid målet. Rearming complete. Ombeväpningen är bekräftat klar. Stänger huvud. IA-flickan rapporterar att hon är i position. Det här lät inte riktigt lumsrent. Alternativa Viggenflottiljen är inte rumsren. Målbrytpunkt frågas kom. 4. Uppfattat. 4 mål. Båan klar och taxa. Detta innan Iconin berättar exakt för mig vad jag har glömt för någonting. Någonting är det säkert. Iko sitter tydligen på marken. Jansson har belagt honom med flygförbud på grund av familjesituation. Är du klar, 3? Jag börjar bli klar, så att säga. Så.
börjar bli ljust också. Ja, ja men jag är... Just det, jag skulle... Ja, jag blir klockan, för fan... Kvart över 11. Det är mitt på dagen. Jag är redo att fixa. Ett vänta, tack sen. Tvåan taxar. Tre. Jag har sett till att sensorn i hjälmen är laddad och klar idag i alla fall, så jag lär inte ha gårdagens teknikstrul med telehjälmen. Shooter, höger 2. Kanske ska ta lite längre intervallerna idag, eftersom jag har haft sådana problem med jetwash innan. Det är upp till dig. Jag tycker att jag har ett vettigt intervall i alla fall. Trean är inte riktigt i positionen nu. Dash 3-1, unable to clear for takeoff. Så tog fram handkameran där ett litet tag. Men om vi får flyga med en handkamera i cockpit så... Det är klart. Detriment Sumus har tagit på sig tjänstemin och anteckningsblock, så Ops är också klar. Bromsar. Bromsar. 3, 2, 1, 0. 0. Det var ju inte ens 2 sekunder. Dash 3, 1. Unable to clear for takeoff. Det är lugnt. Dash 1, 1. Hold position. Shooter roterar. Dash 1, 1. Hold position. Dash 3-1, unable to clear for takeoff. Shooter går något åt höger för att undvika jetstrålen. Dash 3-1, Cobra ready. You are cleared for takeoff already. Climb 300 at QFE 29.86. Jag går ner till Zon 1. Zon 1. Vision, om du håller dig till vänster så håller jag mig till höger, så kör vi flank V, okej? Okay? Du har ställ ute, Vision. Ett av dina ställ har inte fällts in. Jag ser det igen. Ett av dina ställ har inte fällts in. Fan. Hur kunde det bli så? Du kan flyga sådär, tro mig. Jag talar av erfarenhet. Du kan... Men vad hände? Hård avstamp. Går också ner på mil. Det kommer ge dig lite mer luftmotstånd, men det kommer inte vara allt för besvärligt. Du kommer knappt märka det. Eventuellt kommer du behöva trimma om planet, men... Ja, det går du bra. Borde klara dig. Men det är ju så synligt. Ja, det är det, men... been there, done that, liksom. Går ut mot B2. Och där händer något. Just nu, när de bytte till B2, då bara frös. Ja, samma här, men så länge Vision fortfarande är med oss så... Nej, jag är med, men jag har inte visuellt på... Vi befinner oss i en sväng mot B2, det verkar också vara snö eller regn i den här delen av luftrummet också. Jag blir sur på det. Jag har ju sidvind. Så att du kanske höll på att sladda runt lite innan du startade. Innan du kom. Eller kom, studsade innan du kom upp eller något. Det var märkt.
Ja, men det får gå. Borde se två svarta röksträck på himlen där vi är någonstans. Vi ligger ovanför Division. Vi ligger vänster uppåt för din del. Ja, där finns en. Yes. Eller där ettan då kanske. Jag går upp. Detrimentus Humus antecknar. Vi får hoppas att landningsstället är ett lättfixat problem om inte annat. Ja, vi har tyvärr två förluster. En kärra flög i backen igår. Och den andra kärran som jag kvaddade, den är reservdelskärra. Men de som ni punkterade i första uppdraget, de är okej nu. Fördelen med att bara göra små misstag, säger jag i sådana fall. Det var fint väder! Det är bro 2 som vi jämför häromdagen som är våran vägpunkt, waypoint 2. Så att, kan du se om systemet har avdrift. Skulle du rapportera Walkman? 3 redan, 6 försöker närma mig. Jag ser det. Shooter saktar in något för att bibehålla plats i lös formering. Lite till, men det intressanta är att det bästa sättet att göra det på... Kan du köra tight formering? Ja, det var just det jag tänkte, att ett av de bästa sätten att göra det på skulle faktiskt vara att gå lite närmare och använda rörelseenergin till att sakta ner. Vad är din nuvarande fart? 770. Gott så. Svagt åt höger. Svagt åt höger, kapitat. 13 kilometer till biten. Det är plan som gäller idag också. Ja, jag tror det blir bäst så. Bomber fälls alltid i sjöplan. Man kan fälla dem i dyk också. Okej. Okay. Eller för det borde jag veta eftersom jag fällde dem dykandes igår, men det var mer eller mindre en olyckshändelse. Jag föredrar mina bomber med fallskärmar av en anledning. Så, nu tänkte jag att vi går ner på låg höjd här. Bekräfta låg höjd. Någonting small precis till där nere verkar det som. Stor jäkla vit vattenplym i floden. Jag fick den inte över till B3 av sig själv. Min har gått över till B3 av sig själv. Oj. Vi behåller fart detta. Nej, jag låter farten öka. Uppfattat. Ska upp till max 08-09 när vi fäller. 15 kilometer till... Behöver inte vi typ zon 1 för det? Jo, men det tar vi när vi kan ta när vi kommer hit. Yes, jag ligger lite dumt till just nu. Jag ligger precis i ditt avfall. Jag ska försöka bryta lite högre så jag kommer undan. Kommer vi att närma oss målet i förlängningen av den här kursen, eller liksom ska vi...
det blir en kursändring vid trean. Ja. Då ligger målet. Hur kommer vi in mot stationen? Är det längs med spåren eller kommer vi... Spåret kröker av precis efter stationen, så vi kan inte följa spåret in. Uppfattat. Alltså, men... jag bifogar de här bilderna av en anledning, Jonas. Ja, jag studerade dem också, men jag såg inte någon inflygningsvinkel på dem. Jag hade svårt att se på den stora, alltså där det inte är så inzoomat, vars stationen låg på den. Ja. Det är målet. Jag har fattat. Stort trepp. Jag hade inte visuellt på målet. Jag överflög. Måste ta en tag. Samma här. Shooter kommer gå runt och försöka följa spår från andra hållet i den mån det går. Last. De skjuter på mig. För kort. Jag säger det igen, för kort. Det var inte en bra träff. Shooter viker av mot brytpunkt 5. Upp till Davis. Satan vad dåligt. Total miss. Alltså jag är inte en person som brukar längta efter Arax, men för det här, just den här grejen, så känns det som att det hade varit mer passande. Jag är inte vän med planbombningen. Alltså, symboliken, visst är den helt annorlunda i det läget. Mot för till exempel bromsad bombning. Få som konstig symbolik igen då. Ja. Ettan, okay. Vad hände? Vi åker väl tillbaka och testar Arak då. Det roliga var att vi missade typ på samma ställe allihop. Ja, alltså, jag måste kommit in på fel höjd eller någonting annat. Det var att i siktet så såg det ut som att jag skulle fälla rätt. Men bomberna föll kort. Jag fällde på waypointen, men jag hade fått en liten avdrift eller någonting, så att den låg inte precis på målet. Shooter 5 mil till brytpunkt 5. Jag har 6. Den här. Oroa dig inte för hjulet Vision, by the way, utan du kommer kunna landa på det. Och du kommer kunna starta med det också för den delen om du vill. Jag genomförde en gång från en ö mot fartyg. Alltså 3 eller 4 starter och landningar med trasigt hjul och bara gick upp och kastade iväg en massa robot 04. Airfix kommer säkert ihåg det, för han var med. Ja, det där var lite... Jag är väldigt besviken på mig själv där. Jag känner som att jag borde fått en betydligt bättre träff.
se. Jag skulle nästan vilja lasta robot 05. Men du har en hel kolonn med fordon. Du måste ha lite ytverkan också, vet du. Okej, okay. Ja, men då kör jag nog bomber igen. Eller kanske bromsade. Jag har inte bestämt mig. Jag är lite 50-50 gällande om jag ska ha bomber eller om jag ska köra Arak. Men jag tror att Arak kommer vara den bättre lösningen på vad som. Men det är en person. Oj, där passerar jag två stillastående viggar. Ja, det var våra kamrater i den andra divisionen som var ute och flög. Tror du har visuellt på oljeriggarna? Det är någonting med radan som verkligen passar bra med musiken. Skapa lite motpunkter. Don't you say? Ingen aning, för jag hör inte musiken. Det är bra det, det är regelvidrig musik! Mm. Högst regelvidrig musik. Det är amerikansk rock! Sen att man inte direkt kan kalla Batumi för Paradise City, det är en annan sak. Cobble Eddy, Dodge 1-1, inbound. Dodge 1-1, Cobble Eddy, 5 heading 0, 7-6, 4-2-1. Cobble Eddy, Dodge 2-1, inbound. Shooter passerar snart byt. Ja, alltså saken är den att... Jag fick på final. Musiken i Walkmanen kan... är svår att byta ut. Det är inte så att den kan bytas ut på uppdragsbasis, utan man lägger in dem i en speciell folder. Och när man har gjort det så spelas det upp i Walkmanen. Så ja, det är exakt samma musik tagen från Sikta mot stjärnorna 1993 eller 94 borde det vara. Så musiken är helt tidstypisk. Och jag kom in jäkligt perfekt här på banan, jag behöver bara... shooter inbound Cobbledy. Så att... här ska man... Cobbledy, dodge 3-1, inbound. Shooter fäller ut stället. Bara se så att jag kan göra en vettig approach då. Ah, Airfix var före mig, men jag intervallen där borde funka. Jag ser inget problem i dem i alla fall. Basen i sikte. Lite mer gas kanske. Vision fäller ut i övriga. Cobble Eddy, Dodge 3-1, request navigation assistance. Varför är jag inte förvånad? Cobble Eddy, ADS, you're heading 7-3. Jaha, jag hade menyn öppen. Behöver dra på gasen, märker jag. Jag vill också komma in i en något bättre vinkel. Jag kan inte liksom landa i en sidvinkel, men jag misstänker också att sidvinden gör sitt. Just det. Där jag ser att Airfix har landat. Tryckt säkert. Fan vad min indikator studsar nu. De är en intressesmurf. Mm.
Ett tips, Jonathan. Reversera inte allt för mycket. Låt den rulla till banänden så att du rullar bort. Är det så illa ställt med din landning? Nej, det är ganska bra ställt med den. Men jag tänkte att jag kommer in ganska fort nu. Det är jag också för den delen. Jag ditt tips höll nästan på att orsaka någon av en olycka. Därför att jag bromsar inte tillräckligt fort. 3 på final. Det här. Så, nu. Åh nej, vad händer, vad händer, vad händer? Oh my god. Det här blir ingen vackert. Just det, jag måste ju koppla ur den och prata också. Ställen bröt. Uh-oh. Aj då, det där... Men alltså, ja, det är inte där då. Seriös, passar in här. Jag behöver inte vara seriös. Nej, jag ska. Vi är ju den alternativa. IK... Ja, precis. IK är OG, så han passar in. Ja, jo, det... Flottiljen med särskilda behov. Ja, fast vi diskuterade ju det innan, att anledningen till att vi var alternativ och inte särskilda, det var ju därför att all särskilda helikoptergruppen och särskilda operationsgruppen är ju en grej, och det kan antyda en prestige som vår flottilj inte har och inte förtjänar. Tvåan klar för att starta. Bromsa. 0 at QFE 29.8. 3, 2, 1. Okej, är redo? Jag är redo. 3, 2, 1, 0. Goda stället, Dan. Jag var nere på zon 1. Zon 1. Zon 1. Vision, tänk nu på att du är roteledare för ditt par, så att... Ni är på brännare fortfarande. Ja, jag var på full military nu. Tjur, då går jag över till full military. Jag försöker... lite så att du hinner ikapp också. Ja, det behövs inte. Jag hade tänkt att försöka använda svängen till att komma ikapp. Det är mest... Jag vill mest att brytpunkten ska uppdateras normalt. Vi får se om jag kom... Jo då, den uppdaterades normalt. Shure har ettan i sikte, så du kan påbörja din sväng när du vill. Passerar 1B nu. Ja, då är ni rätt nära i alla fall. Oj, nu rycker det till. Vänstersväng. Jag går ner på mil. Anili är betydligt lägre än vad vi är i alla fall. Vi är ovanför er nu. Har ni följt? Två
2200. Hej då, okej. Ska inte Viggen ligga på lägsta? Jo, på anfallet, men... Jag tog ingen X-tank, eller jag tog ingen fylld X-tank. Bränslesnitt. Målt, va? Greta Thunberg är stolt. Ja, jag lägger det här och planar ut här. Shurer kanske borde tagit lite mera. Vi ser alltså på fyran. Jag ligger lite för långt bak från ettan, inser jag nu. Det är ett tag kvar till tvåan, så jag borde kunna komma ikapp utan några större bekymmer, hoppas jag. 40 kilometer till. 150. Tre. Så jag gav mig själv lite en högst tillfällig accelerationsboost där. Jag tror att jag ser dina avgaser i ettan, för någonting annat ser inte jag just nu. Jag har hamnat lite för långt bak, så jag gasar lite. Hur såg det ut vid målområdet? Relativt lugnt, men det är väldigt mycket bebyggelse runt omkring. Så det är därför vi valde att pröva med en flight med Arak. För att försöka min... Alltså de bomber vi redan har fällt, jag vill inte liksom tänka på vilka överskottsförluster de kan ha bidragit till, så just nu så... Alltså vi träffade väldigt mycket runt målområdet, om vi säger så. Jag tror de flesta civilister har flytt stan faktiskt. Vi får hoppas det, eller så skickades de iväg för att de inte skulle kunna rapportera om att... luftvärnet var på väg, men med tanke på... Den hängde kungen, så känns det som att han kunde ha tvingat dem att stanna för att det var mänskliga sköldar. Jag gillar att när man kommer från B3 så kommer man längs med spåret ganska bra, så det är bästa läget då. 15 kilometer till B3. Ja, det var den approachen jag hoppades på men aldrig fick, så att säga. Nej, vill du ska ligga i tre? Jag har kommit på ett motto till flottiljen i alla fall. Ja, jag tror att det blir bäst om ni... Jag har bromsade bomber, så att det är nog bättre. Ja, okej. Ja, för jag har inte bromsade, så frågan är om jag ska för... Eller ja. Eller i och för sig spelar det ingen... Ja. Nej, men gör det. Alltså, vi är B3, då kan du bränna väg för om du vill. Eller strax innan B3. Är det där vad jag tror att det är? Ja, du, det här låter inte bra. Har de fått upp SMHL? Låter fan inte bättre. Tre, vi går zon 3 nu tycker jag. Robot i luften. Åh, oh, shit. Ner på lågan. Nej, like. Visuellt på robot i luften klockan 12. Shuru går väldigt lågt och försöker blöda av energin. Välkommen till festen, fyra. Oj, jag vill se någon. Fyra vänder upp mot... Fattat. Nu har vi tappat varandra, men det är kanske inte så mycket. Nej, vi är så nära nu. Så.
2 km till Ritberg och sedan 1 km. Så, vad satt han? Ah, 10 km från målet. Jag ställde inte om. Bryter hårt vänster. Ja, fäller min lass. Uppfattat. Ah, fan också! Åh nej! Paketet är iväg! Oh, det där var inte snyggt! Det där var... inte bra alls! Till krigstribunalen i Haag med mig! Tudor sticker härifrån väldigt fort innan någon får för sig att ringa Nederländerna. Ja, 3 går mot B5, går ur zon 3. 4 bomber iväg. Tudor sticker mot brytpunkt 5, lågt över vattnet. Bra träffar. Gott så. Och tack för att en är professionell. Som jag tänkte säga innan vi fick robotar avlossade mot oss. Den här flottiljens motto borde vara: vi anfaller igen. Surprise attack. Surprise attack. Precis. Ingen som förväntar sig det. Det är ingen förväntar sig en tredje attack. Nej, men jag var för otålig inser jag så här i efterhand. Så jag har väl i alla fall... Ja, det var bara Airfix som fick in träffar idag tydligen. Jag kom från helt fel håll. Ja, 5 stycken ground targets, 320 poäng. Nej, men jag insåg precis på slutet att anledningen till att jag inte fick upp Araken i Hadden var för att jag inte hade slagit på slagit om väljaren till attack. Och då var jag redan i manövern för att faktiskt anfalla. Det var bara det att den sekunden av att inte hålla koll på vart jag flög någonstans var väldigt kostsam. Jag var tvungen att flyga förbi, så jag kom in från andra hållet. Och då kommer Iko efter släppt bomba rakt framför mig. Han, du ser mig Iko eller? Nej. Jag såg bara liksom en svart triangel som försvann liksom ut i sidan. Shooter är nu 5 mil från brytpunkt 5 i alla fall. Borde jag se dig någonstans. Jag är också 5 mil. Jag är också 5 mil. Jag är ganska lågt. Så alla satte i princip alla sa satte i princip full låga därifrån efter anfallet. Gott. Det blev ju inte nedskjutna i alla fall. Nej, och det jag är faktiskt rätt glad över att den första salvan där inte lyckades med sitt mål. Jag har visual på någon som jag följer efter som är fint. Jag började vigla med vingarna tills jag insåg att jag hörde feet dry. Det är nog Airfix. Han är snabb som fan, ja. Airfix kan inte vara snabb, han måste vara bränslesnål. Han har ju ingen extra tank. Å andra sidan har jag ingen extra tank. Jo, jag har en extra tank i och för sig. Jag går ju mot fel. Ska gå B5. Nej, men alltså, är det någon... Jag är för van vid att mina brain-haired schemes, så att säga, fungerar lite för ofta. Som när vi körde attackraketen mot konvojen. Jag bröt in och jag av ren slump låg i bra läge för att anfalla som route 2. Det såg väldigt snyggt ut. Men det var inte liksom...
Det var ju inte planerat, så jag behöver faktiskt verkligen lära mig att dubbelkolla och inte bara förutsätta att saker är som jag tror eller vill att de ska vara. Och i det här fallet så hade jag helt glömt bort att attackraketer och bomber kräver olika inställningar. Equi feet wet på väg till brytpunkt 5, 20 km. Shuru befinner sig just nu ungefär 16 km från brytpunkt 5. Har visuellt på oljeplattformarna. Cobble Eddie, Dodge 2, 1, inbound. Jag tänker att vi ska regroupa och gå in tillsammans. Dodge 2, 1, Cobble Eddie. Det brukar vara every man for himself. Alla slåss om att landa först. Jag slåss inte om att landa först. Jag slåss om att landa utan att jag har vision flåsandes mig i nacken. Det är helt annorlunda. Om vi säger så här. Idag, ingen får landa utanför roterordning då, om vi säger så. Så vi får inte landa före dem. Nej, det låter bra. Hur står det till med dig, Airfix? Vart hittar man dig? 5 kilometer från brytpunkt 5. Jag har visuellt på åtminstone ett... jag ligger före dig i sådana fall, för jag ligger nedanför dig. Du borde se mig nu. 10 kilometer till femman. Jag är vid fem. Ja, jag är också vid fem. Jag påbörjar bryt. Jag bryter ut mot landnings... Samma här, annars men... Annars kan man bara köra bryt höger eller vänster varv, 50 sekunder separation. Ja, jag kommer att gå in mot banan och... Cobble Eddie, Dodge, 1-1. Kan jag inte landa då bryter jag över och går runt. Dodge, 1-1. Cobble Eddie, fly heading 075, port 19. QFE 29.86, runway 25, to pass altitude. Det är visuellt på... Jag svänger i höger varv. Om du har visuellt på... Ja, vi visar på två stycken. Om du har visuellt på ställ nere så är det jag. Jag har fällt ut dem lite för fort, men antagligen... Jag tycker bättre om att... Vilken sida? Ja, där hade vi det, ja. Vem rollade nu? Fyra. Oj. Jag kör ett varv här. Ja, jag behöver nog styra mig. Jag drar ju stället liksom 40 km. Jag ser er. Inte någon formationslandning. Utmanar ödet? Nej. Har inte du utmanat ödet nog för idag? Ja, men jag vet inte vad som har hänt idag. Dodge 2-1, request landing. 500 meter. Tack. Men jag kan inte säga en formationslandning på det. Nej, men vi går inte det. Men ska du gå in för landning före mig då? Shoot or fence out, klar för landning. Det kan jag ju göra, vi ska se. Hur ser det ut för dig, Airfix? Vart är du? Jag är på... Jag bryter in banan. Jag går förbi dig. Kanske. Ja, jag behöver nog ta lite av en... Där. Det är mer angle of attack. Dodge 1-1, taxi to parking area. Det här blir spännande om jag hinner få stopp innan. Där, jag tror jag knäckte ett av landningsställen. Om jag inte... Nej, jag kommer att köra ett höger varv på... Ja, jag tror jag gör det också. 500 meter. Ja, jag gör det också.
Nej, jag bromsar i alla fall relativt fort så... Nej, jag kanske hade fel. Jag kanske inte knäckte ett landningsställe, men... Det såg lite snett ut. Nej, jag tyckte också det. Nej, mina landningsställen verkar faktiskt vara helt okej. Okay. Till min förvåning, för den där landningen var... Var hård. För hård. Nåväl. Tre kommer in för en break. Vi håller utkik. Tror du har visuellt på Airfix i alla fall, eller hade... Ja, där hade vi det igen. Tre bryter. Nytt sväng! Mike kommer för bryt. Höjd 350 bana. Så det var inga 500 meter. Nej, jag orkar inte. Det är lite ostadigt ut, Vision. Ja, det är blöd av alldeles för mycket. Kom för nära banan också. Där har vi IK också. Jag går runt igen. Go round. Du kan landa i. Get around, round, round. He's get around, he's get around. Shooter textade in på klargöringsbanan. Viggels möter SA-11. Det gick inte som i boken. Här har vi våra flottiljebröder som har parkerat med nosen in. Bomber kvar. Jag tror att de bara lämnat sina plan på klargöringsbanan. Ja, det var riktigt, ja, det såg, det vart någon nätverkschefs. Ja, jag ser också dansande Viggen. Och IK verkar ha disconnectat. Nej, är det så illa? Eller? Ja, du... Hör ni inte mig? Jag hör dig, men... Ja, connection time dot. Fuck. Aj då, fasen. Ja, det såg ut att vara en snygg landning annars. Skumt. Fan, jag brukar inte förändra vad som händer. Att... Av... av stam... av SA-11-batteriet så återstår det två... Jag har knappt vad du säger. En rad. Repetera hörbarhet detta. Av SA-11. Nej, det låter av SA-11-batteriet. Är det jag som har dåligt nätverk? Mycket mer laddning. Jag har stängt av. Alla på laddningen. Av allt. Hör ni mig nu då? Nu hör vi det. I alla fall bättre, men... Ja. Tre nere. Oj. Oj! Ja. Barnen är inte hemma. Jo, jag sa det av SA-11-batteriet. Återstår två launchers. En command. Plats. Och radar.
Så de är potenta, men inte så kraftfull. Dessutom lär deras moral ha tagit en hit av det hela också.